Nej, men jag stack ut på morgonen så jag kände mig ganska lugn faktiskt. Alltså på något sätt att vi hade det under kontroll och vi hade funktionärer som skulle räcka hoppades vi på. Ingen av oss visste exakt vad vi hade gett oss in på. Vi har ju aldrig gjort det här någon av oss förut. Så att av det skälet så kanske man inte var så nervös då. Nej, men det kändes bara spännande. Det kändes som att nu har vi en kul dag framför oss. Och vädret är med oss. Det var en blå himmel och en god sån här septemberdag. Det är första gången vi gör det här loppet. Vi har byggt upp det efter våra egna tankar. Så här kan man sätta upp de här tälten och kommer in. Men med facit i hand så var det jättebra. Och just att det är så vackert runt stort mål med de här gröna gräsplanerna, fina skogen. Så vi satte bara dit lite färg. Vi gör ju det här för att bland annat då bidra till folkhälsa och man utestänger ganska många om man bara har en tävlingsdel. Så det kände vi att det var viktigt att ha promenadklassen också. Och det har vi fått plus för, så att den kommer vi behålla. Trevlig tur säger vi härifrån. Så ses vi om ett par timmar. Vi har en förening som på något sätt är kärnan i det här och många är på ett eller annat sätt engagerade där och många har ett förflutet i den här föreningen också. Kanske inte aktiv just nu men har väl tillräckligt stort hjärta för den här verksamheten så att när det väl är något stort på gång så är man redo att ställa upp. Jag tror det här var något stort. Alla känner att det här var något stort som kan bli ännu större dessutom. Och det här vill man inte missa. Det är inte så ofta det händer sådana här saker i Sjövik. Sjöviksandan, gamla. Något vi har fått ärvt från många år tillbaka. Det är nog mer att vi ligger i utkanten av Lerum och där har blivit att vill vi ha någonting så får vi fixa det tillsammans och göra det tillsammans. Det är en gammal hävd, långt innan våran tid. Långt innan Risveden fanns, tänkte jag säga. De var ju många fler än vad vi trodde. Jag själv talade om 70 löpare. Jag låg medvetet lite lågt där. Några andra talade om 250 kanske och 300. Och nu stod det på den startlinjen 400 löpare. Plus de 130 som vi släppte iväg på promenaden. Så det var en vacker syn. Det är ju det vi har liksom på något sätt längtat efter. Och få släppa iväg den här floden av löpare. Nu är det nära killar och tjejer, kom igen! Nu kör vi! Lycka till! Kom igen i landet! Vatten! Vi ska ha vatten! Vi ska ha vatten!
Ja, det var med stor tillfredsställelse att se att det har fungerat. Och vi hörde under dagen att inga som blev skadade, inga svåra skador. Allt hade fungerat. Och många som kom in som tackade verkligen och fick sin banan och sin dricka och sin målpåse att, och berömde alla människor längs spår som har bara varit glada och hejat på. Så de hade ett väldigt positivt intryck av både funktionärer och loppet och arrangemanget. De flesta såg riktigt glada ut och en del var ju givetvis riktigt trötta, men de såg riktigt positiva ut faktiskt. Ja, det var ju klaffsigt men väldigt roligt. Var det tufft idag? Ja, det var det. Jag är inte van att springa terräng. Men det var en fantastisk upplevelse. Så jag vill göra det fler gånger. Det var väldigt trevligt. Väldigt bra arrangemang. Bra skyltat och att folk var och pekade längs skogen och i skogen var man skulle springa och gav tips där det var halt och sådär. Jättebra var det. Hur gick det för dig där ute då? Jo, jag är nöjd. Gick som jag hade väntat mig, runt 2 timmar. Så att, känns bra. Kommer vi tillbaka nästa år? Självklart. Jättenöjd. Jag trodde aldrig jag skulle kunna... Jag trodde nog inte riktigt att jag skulle hålla det tempot som jag lyckades hålla ändå. Så jag är förvånad och det var nog för att jag tyckte att det var en positiv känsla att springa i terrängen. Så jag är jättenöjd.